Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! Där framme, ett vikeelda har 20 meter ner till nummer 8, Änglatrollet, som snabbstartar. Framme som tvåa. Galopp i inledningen för nummer 5, Dynamo Doris. Som tredje följer 13, Ville Tabak. Följdade bakom av nummer 4, Vippe Tabak. Vi har 9, Engelsbro Kvicken där ute i spåren. Liksom nummer 7, Sigyn. Invändigt längre ner, nummer 3, Lillhasse. Det är nummer 1, Vikelda, som leder ur svängen upp till 500 meters passering. Ett Vikelda som kommer till halvvarvet på kilometertiden 1.34. Leder med varvet kvar, följd av nummer 8, Änglatrollet. Galopper längre ner för 9, Ängsbro Kvicken. Vi har fram invändigt 4, Vippe Tabak. Följd i andra spår av 13, Ville Tabak. Längre ner 7, Sigin 6, Nattbris följer där bakom. Vi har nummer 3, Lillhasse längre ner. I 14, Backestjärna, och nummer 12, Ottman ÖK följer där bakom. Samtidigt galopperar ledaren, och vi har ny ledare nu i nummer 8, Änglatrollet, som tar över. Galopperar också Änglatrollet där framme, som travade sin del på 1.30,5. Då är det nummer 13, Ville Tabak, som är uppe utvändigt om nummer 8, Änglatrollet, som har hittat rätt gångart. Tillbakom som trea, nummer 6, Nattbris. Som fjärde följer nummer 7, Sigyn. Längre ner också nummer 14, Backestjärna. Galopp för 7, Sigyn. Nummer 8, Änglatrollet, är det som leder med nummer 13, Ville Tabak, på utsidan. På gång även där bakom nummer 6, Nattbris. 6, Nattbris, upp utvändigt om tätduon, 8, Änglatrollet, och nummer 13, Ville Tabak. Provar ju även nummer 14, Backestjärna, som är på gång längre ut. Det är 4 med chans vid upploppets början. I andra spår, 13, Ville Tabak. Här kommer mitt i banan, Nattbris längst ut, även nummer 14, Backestjärna. Allt jämnt i bredd, treasta nu när nummer 14, Backestjärna, galopperar. 13 eller 6, den sista biten in mot mål, och det är 6 en månad till. Nummer 6, Nattbris, och Dagfinn Årum. 2, nummer 13, Ville Tabak, och 3, nummer 12, Ottman ÖK. Ordningsföljden 6, 13 och 12. Nattbris är uppförd av Svein Knut Granum, ägs och tränas av Reidun Bön. Dagfinn Årum körde till segern, segertiden 30.00. Hederspris till segrande hästs ägare.
Vi kan ta den som har mest bråttom först. Jag vet inte om det är någon kanske. Nej, det är ingen. Det är hur långt som helst. Grattis, Reidun. Tusen tack. Ja, vad tänker du kring den här segern? Vi var ju här sist. Då var du först i morgon och hoppa. Så det var bra. Jag tänkte säga det. Vilken revansch. Ja, det var fint. Kan du berätta om nattpris? Jag fick ju gratis när jag köpte ett lass med hö. Oj. Och ingen berättade att hon var lite elak, men det är hon. Men hon traver fint. Hur kommer det sig när du jobbar med henne? Hur yttrar sig det? Ja, du må vara lite försiktig. Hon både biter och slår, men hon flyr bra. Springa kan hon i alla fall. Var försiktig. Ja. Grattis. Tack. Jag ska se om Dagfinn märker någonting av det i alla fall. För här i loppet idag så skötte hon ju sig idag nu. Nattpris, grattis. Jo, tusen tack. Ja, har du märkt av de här elakheterna? Nej, egentligen. Hon har lite svart öga, så jag sa när jag såg henne första gången att jag är väldigt glad att jag inte är gift med henne. När jag såg henne på golvet där, jag skulle sätta mig bak för då var jag förnöjd att inte det var min hustru. Men när du kommer ut i banan så syns jag var ganska fin, bara du inte krangler om får gå på hennes premisser. Det är ju sånt som en del damer är. Du må liksom följa fram lite. Ja, du säger det, ja. Men du, vad känner du i tömmarna i loppet? Du är inte orolig så? Nej, hon går och skifter lite, men jag vet ju att det är väldigt kapacitet, så selv om hun är lite sån spännande att köra, så var det väl lite fel här sist när hon galopperade i mål. Det var ju väldigt orättfärdigt faktiskt. Hon var ju gick mot väldigt bra hästar då och hade att vinna på en väldigt bra tid, så jag huskar ju lite på det 100 igen. Jag satt och tänkte på det faktiskt, selv om man inte ska göra det så gjorde jag det, så men heldigvis så gick det bra idag. Härligt att du ska få seger där flera, och förresten var kul. Fick med hästen också när hon köpte hö. Ja, det hörte jag. Jag hörte historien för det. Sån är det. Reidun har lett väldigt lätt för att vara på rätt plats i livet. Det har hon varit hela livet. Härligt att höra. Grattis. Tack. Dagfinn Norum som vinner med Reidun Böns Nattbris.